Jag heter Valeri och idag vi filmar träningsprogram för ryggen nummer 2. Det här programmet kommer att bestå av 3 stycken superset. Det är superset där man kör en övning efter en utan rast. Samma sak, 4 set, 12-15 repetitioner. Nu kör vi. Nu där vi handlar. Nu byter vi armen. Nu är redan gjort klart 3 set, så det är bara sista fjärde kvar. Så här är samma sak, 12 repetitioner. Som ni ser, här jag kör på snett bänk för att ta bort tryck på bollen, nedre delen av ryggen, för säkerhet. Nu kör vi. Nu det nästa superset. Vi kör först här och sen den last drag. Jag kan tipsa köra med det här platta. Samma sak, 4 set, 12 repetitioner. Nu kör vi. Nu går vi dit.
Nu är redan gjort tre gånger. Så är det bara sista. Fjärde kvar. Samma sak. 12 repetitioner. Nu kör vi. Nu är det bara tredje sista суперсет квал. Samma sak här. Fyra сет, 12-15 репетиционер. Vi börjar här och sen kör vi där. Nu kör vi. Nu är redan gjort tre gånger, så det bara fjärde set kvar. Samma sak, 12 repetitioner. Nu kör vi. Bitter vi maskin. Nu är det klart filmat den program nummer 2 för igen som består av 3 stycken суперсет. Tack så mycket, hej då!